God morgon. God morgon och välkomna till denna fredagens frukostklubb. Jag vill inleda med att vi ska hålla ett fyrfaldigt leve för en person som vi alla... Ja, det är nästan ingen som ser honom. Men han är med oss här varenda fredag och ser till så att allting fungerar. Det är vår tekniker Christian! Så. Så ett fyrfaldigt leve för Christian. Han lever hurra, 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 hurra! Så, nu kör vi igång. Vi har väl alla gått och funderat på saker som man skulle vilja ta tag i eller uppleva mer eller lära sig mer av. Och jag själv funderar på det med kitesurfing. Det skulle vara jättekul. Jag har älskat allt som sker på och i vatten och så här. Och när Malin Rapp var här för 2 veckor sedan så sa hon, men det bara kör, bara testa och kör. Du kommer inte ångra dig. Så sa jag, men det här med tid och så här. Ja, men det fixar sig, sa hon. Det är bara kör på. Och dagens 2 huvudtalare är ju 2 personer som verkligen har testat på det här och göra vad man känner för och tänja gränser. Att ta sig över Grönland kan ju vara ett enormt, enorm prestation. Men att göra det utan massa folk som bär med sig packning och skickar saker med helikopter och så här, det är ju ännu större. Utan faktiskt transportera med sig allting själv. Så jag vill hälsa upp, välkomna upp på scenen, Caroline och Johanna Davidsson. Välkomna! Tack så mycket för den presentationen. Ja, det här med äventyr, det var ett äventyr att bara ta sig hit. Det var bombhot både här och där när vi skulle ta oss med tåget hit igår. Och det är sånt vi inte är riktigt vana vid där ute i ocivilisationen. Så vi var lite shaky där. Men framåt midnatt så kom vi fram hit till Helsingborg. Jätteroligt att vara här. Tack så mycket för inbjudan. Och vi ska ju ta med er på vårt äventyr över Grönland. Från söder till norr. Och för att sätta stämningen här lite nu på morgonen så att ni verkligen känner att ni är med oss där uppe på isen, så vill jag börja med att läsa en liten text. Så jag ber er att luta er tillbaka, kanske blunda. Och föreställ er att ni befinner er 2700 meter över havet. Mitt på Grönlands inlandsis, som till ytan är 5 gånger så stort som Sverige. Solen skiner varmt mellan fluffiga molntussar. Solstrålar reflekteras i snön. Det glittrar, det tindrar. Vinden viner lite lätt, sisådär 5-6 sekundmeter. Du känner kylan på dina exponerade kinder och nästipp. Resten av kroppen är inpackad i många lager kläder. Ull, skalkläder, goggles, hjälm. Allt måste täckas så att inga förfrysningsskador uppstår. Du far fram på skidor. 45 grader framför dig upp i luften kör du din kite, din vinddrake. Mellan dig och draken går det 75 meters linor som är fästa i en bar som du håller i och som i sin tur är fäst i den sele som du har på dig. Det går lätt, det går fort och du känner glädjen av att susa fram i total frihet i ett fantastiskt vidsträckt snölandskap utan klocka som bestämmer över dig. Ingen kalender att följa. Det enda som existerar i ditt medvetande är farten, vinden och inlandsisen. Då vill vi att ni behåller den här känslan i den närmaste dryga halvtimmen. Så ska vi fortsätta att berätta om våran syskonskap och vänskap. Om lite vilda västern på inlandsisen, om tunga pulkor och trasiga pulkor och också försöka förmedla det här fantastiska landskapet uppe på Grönland.
Och för att göra det lite bättre så ska vi börja med att visa en kort film. Ska vi se. Dra över den då? Eller sätta speglar. Okej. Okay. Ja. Då kommer den där lilla testet. Jag har fått en liten datalektion här på morgonen. Det var här, va? Och så var det... Nu ska vi se. Uppställning. Ja, tror jag. Skärmdubblering. Skärmdubblering. Ja. Ja. Inte riktigt klar än. Vi har inte börjat att berätta om... Vi har inte presenterat oss. Så att jag tänkte att jag skulle presentera min stora syster, Caro. Hon gillar ju att göra såna här äventyr. Hon har cyklat genom Patagonien. Och hon har klättrat upp på Kilimanjaro. Hon har vandrat på hög höjd i Himalaya. Hon är kajakguide och så gillar hon att sitta stugvärd i de svenska fjällets stugor som hon ska iväg och göra om ett par dagar uppe i Stensdalstugan. Så om ni har vägarna förbi så bjuder jag gärna på en kopp kaffe. Mm. Men hon är lite av en mångsysslare. Hon är utbildad civilekonom och hon tillsammans med sin man ska ta över vår föräldragård hemma i Östergötland. Där hon har honung och ekologisk växtodling och också champinjonodling. Och då har hon utvecklat en låda som man kan faktiskt odla sina egna champinjoner som man kan beställa av min syster. Ja, och då ska jag presentera min lilla syster Johanna. Hon är vanligtvis bor hon i Tromsö tillsammans med sin sambo Kristoffer och jobbar som sjuksköterska. Och hon är en tjej med lite smått galna idéer. Det var hon som kom på det här med Grönland. Frågade mig om jag ville hänga på. Men hon har, förutom Grönland, så har hon även varit ett flertal säsonger i Alperna. Hon har seglat över Indiska oceanen. Hon är utbildad fjällledare. Hon är skidsegelinstruktör, glaciärguide. Och hon har ensam paddlat längs med den svenska och finska kusten. Och ni kanske har hört lite om Johanna i mediebruset här de sista dagarna. För hon är precis hemkommen från en stor expedition. Det var större än den här. Det var fortfarande skidor under fötterna. Det var de kalla breddgraderna som lockade. Hon var helt självförsörjande även den här gången. Och hon var den första svenska kvinna som skidade tur och retur Sydpolen. Och slog... Hon passade på att slå några världsrekord där på vägen också. Men ni får höra en lite mer teaser om detta i slutet. Ja, det vi bestämde oss att göra var att vi skulle ta oss från längst ner i söder till nästan längst upp i norr på Grönland. Från Narsaq och upp till Kanak. Det var 230 mil. Och vi skulle ta oss hjälp av vinden, så vi hade kite och skidsegel med oss. Och Grönland är världens största ö. Det är 5 gånger så stor som Sverige. Och det bor nästan 60 000 personer på Grönland. Och det är den världens minst befolkade land. Det är inte många människor man kan möta på där. Alla bor ju förstås kring kusten. Jag tittade igår hur många per invånare det bor på Grönland och då var det 0,026 per kvadratmeter eller kvadratkilometer. Så det är inte väldigt, det är väldigt glesbefolkat. Ja, och vi pratade om det här med skidsegel och kite och så där, och jag skulle bara lite lätt förklara vad det är. Jag visste inte heller riktigt vad det var för sist så där 4-5 år sedan. Skidsegel ser ni här till
vänster. Det kallar vi även stormseglet. Det hade vi uppe när det var riktigt starka vindar. Ganska okomplicerat att köra korta linor. Till höger ser ni kajten. Långa linor. 5 linor kör man med. Och vi hade upp till 3 linsätt. Ett linsätt är 25 meter. Så när det är lite svagare vindar, kanske inte någon vind alls nere på backen, så kunde vi komma åt vindar som var 75 meter upp i luften. Det är lite som att köra en segelbåt, lite samma princip. Och när man åker upp, eller när man är uppe på inlandsisen, så är det ju liksom ingen chans att köpa det där lilla extra som man glömde när man packade. Man är tvungen att vara helt självförsörjande där uppe. Så det här är vår packlista, eller delar av de grejerna vi hade med oss. Vi hade såklart med oss de här skidsegel och kite, 2 kiter och 2 skidsegel var, för att kunna variera med vindstyrka. Och så variera med antal linsätt också då. Vi hade med oss glaciärutrustning, för det finns ju risk för glaciärsprickor på vägen upp och på vägen ner från inlandsisen. Väl uppe på isen så är det väldigt solitt. Det är bara vitt, vitt och mest snö. Det är inte mycket is. Men om någon av oss skulle falla i en spricka så ville vi ha möjlighet att dra upp den andra. Så glaciärutrustning följde med. Kök. Vi hade till och med prioriterat att ta med oss 2 kök. Annars var det så att vi jagade grammen verkligen. Vi sågade till och med av våra tandborstar. Det var några gram lättare då. Men vi prioriterade att ha med 2 kök. För om ett skulle braka och vi inte kunde laga det själva, skulle vi vara helt körda. Vi måste kunna smälta snö så vi får vatten. Vi hade en lång lista med sjukvårdsutrustning utifall att vi skulle bli lite, något skulle hända. Jag hade ju med mig min sjuksyrra då. Johanna hade med sin civilekonom upp på isen. Vet inte vem som valde bäst där. Reparationskit hade vi med oss. Vi var tvungna att tänka efter allt som kunde gå sönder. Hur kunde vi fixa det själva? Att laga det där uppe. Och det skulle visa sig att vi hade lite nytta av de här grejerna. Kommer ta upp det längre fram sen. Sen hade vi en del teknisk utrustning. En PLB, det står för Personal Location Beacon. Det är en nödsändare helt enkelt. Så om man är i nöd så kan man trycka på en knapp på den där apparaten. Och då går en SOS-larmsignal. Och det är obligatorisk utrustning för att få expeditionstillstånd från de grönländska myndigheterna att ens få gå upp på isen och göra den här turen. Och det hör ju ihop med att om ifall att vi skulle behöva bli räddade så måste vi vara inskrivna och det är en hel räddningsapparat som ska ut och sådär. Så det krävs en viss logistik kring det där och administration. Något som också är obligatoriskt att ta med sig är satellittelefon. Och det kan man ju faktiskt nå sina nära och kära hemma också. Så den använder vi och skicka sms och sådär. Hur det gick för oss nästan varje dag. Och det här, de tekniska prylarna, de laddade vi med solceller. Så det funkar riktigt bra. Ja, just det. Så hade vi med oss morfars gamla bössa också. Det är ju så, det finns risk för isbjörn. Speciellt nära kusterna. Då kan det dyka upp isbjörnar. Ja, och vi förberedde oss i 2 år. Så när vi äntligen stod här och hade blivit skjutsade från Narsak till den glaciärtungan där vi skulle ta oss upp på inlandsisen, så var vi ju otroligt glada. Den här lokala fiskaren Kai hade skjutsat oss med båt och lämpade av oss på fjordisen med våra pulkor som vägde 115-120 kilo. Och vi hade ju aldrig dragit så här tunga pulkor, så vi var lite spända på hur det skulle gå. Och först så på fjordisen så gick det, då gick det ju faktiskt. Det var inte så farligt. Men så skulle vi ju upp på lite högre höjd innan vi kunde börja kajta och skidsegla. Vi var väl högst på nästan 3000 höjdmeter tror jag. Så när vi började dra de här i uppförsbacke så var det ju väldigt tungt. Och någonstans här så ingick vi pippakten. Vi bestämde att vi ska inte säga ordet tungt. För då kommer det bli så tungt och det blir jobbigt och allting är tungt. Så vi bestämde att pulkorna är lätta. Eller pip. Eller är det väldigt jobbigt så
är de relativt lätta. Och här har vi en liten filmsnutt. Den är ju relativt lätt skulle jag vilja säga. Och min är också relativt lätt. Ja, det är inte lätt, den är relativt lätt. Men det var lättare än vad jag trodde. Ja, absolut. Och det kommer ju bli lättare. Ja, det blir mycket lättare. För det är ju lätt. Ja, men sen det är relativt lätt. Nu är det ju bara lätt. Ja. Livet är lätt. Ja. Nej. Ja, och hur fixar man då att skida 2300 kilometer utan att förlora gnistan och bara säga efter ett tag, nej det här var jobbigt, nu skippar vi det här. Ja, det var väldigt tungt de första veckorna, jag bara erkänner. Vi var ju inte riktigt professionella kajtare. Ja, det var lite pip var det ju. Och vi hade inte kajtat jättemycket innan, speciellt inte jag. Så det var lite crash course där, att faktiskt få koll på de här kajterna och ja, hur det funkade och så där. Jag ska visa en film här hur det kan bara se ut. Vi kör fram lite där. Vi var ganska dåliga i början. Okej. Men det här var ju ändå en fin dag. Det var strålande sol och bra vindförhållande kan det ha varit. Lite. Go! 6-7 sekundmeter tror jag det blåste. Och vi hade ju lärt oss det här, hålla koll på repet bak så inte det är snott runt någon skida. Hålla koll på linorna fram. De måste man gå flera gånger för att de skulle vara inte trasslade någonting. Så man går fram och tillbaka. Så när det är 75 meters linor då blir det några turer fram och tillbaka. Men här rycker vi lite i kajten och ser att den kommer upp. Tror inte du hade checkat om det var is under skidorna? Ja, det var det ja. Vi hade ställt dem upp och då hade det blivit lite is under skidorna. Ja, men det där fick vi ju faktiskt koll på med tiden. Så vi fick det allt lättare och lättare med kajtingen. Vi blev duktiga kajtare. Vi visste vilken kajt och vilken längd på linorna vi skulle ha när, vid vilka vindförhållanden. Och vi fick mer rutiner på allting egentligen. Och sen var vi också noga med redan från början att ha delmål. Vi hade inte alls Kanak där uppe, längst uppe i nordvästra Grönland som mål i början, utan vi hade Dai 2 som låg bara på en tredjedel av sträckan, som är en gammal amerikansk militärbas som är nedlagd. Så det kändes ju lite skönt på kvällen när man tittade på kartan så där, hur långt hade vi kommit? Ja, men det är inte så himla långt kvar till Dai 2 och så där. Det var ganska skönt. Och vi var också noga med att ge varandra beröm när vi hade uppfyllt något av våra små delmål. Varje breddgrad var ju en sån här typisk grej. Vi skulle ju upp norrut och vid varje breddgrad så på kvällen där så i tältet så tog vi en liten virrepinne. Gav varandra en dunk i ryggen och sa, himla bra jobbat syrran. Det var ju bara vi där uppe och det var ju vi som var tvungna att ge varandra den där kredden. Och få den där positiva stämningen oss emellan. Och här är en liten film. Då är det alltså dag 13 och vi har kommit hit. Vi är jättenöjda med det. För det är ju faktiskt över halvvägs till dag 2 som är vårt mål. Eller just första nu. Mål. Det som vi inte har just nu. Men om vi flyttar upp, zoomar ut lite, så ska ju vi faktiskt hela vägen upp. Brut. Och det är ganska långt. Men det ska nog gå. På något vis. Absolut. Det är klart det går. Vi firar i alla fall med vinipinne, för vi har kommit till över 64 breddgraden. Ja, har du något att tillägga för dagen, Caro? Att vi är jäkligt bra. Att vi har brutit vårat mönster med förmiddagar. Vi gjorde faktiskt flera kilometer på förmiddagen idag. Känns gött. Absolut. Ja. Så nu är det ut i snövädret imorgon igen. Ja. Och göra likadant. Vi ser. Vi är lite där.
Ja, och det här med att hålla en positiv anda, det hjälpte en del att vi hade bjudit in vänner och familj i våra tält innan vi stack iväg. Och så fick de skriva precis vad de ville, och de var väldigt snälla när de skrev. De skrev bland annat Superhero Sisters, Peace, Love and Sisterhood. Och det är bättre att bita ihop än att bryta ihop. Så man var alltid glad när man kom in i tältet på kvällen eller när man vaknade på morgonen. Och det hjälpte oss framåt. De var liksom med på vår resa. Ja, våra rutiner var att på morgonen sätta igång köket och smälta snö. För matlagningen var ju väldigt enkel. Vi kokade upp vatten och det var frystorkat som vi hade både till lunch och middag. Att vi bara hällde i kokande vatten och så kunde man äta det efter några minuter. Så efter vi hade ordnat i termosar och allt på morgonen och packat ihop tältet så var vi ute i upp till 10 timmar kanske och kajtade. Dagarna i början var lite kortare och mot slutet så var de längre. Och så var det upp med tältet igen på kvällen. Den ena gick in i tältet och fortsatte och smälta snö. Den andra gjorde tältet klart och säkrade det för vinden och så. Och toalettbestyren, det fick man ta ut i det fria. Var det kallt och blåsigt så fick man vara snabb. Och dusch var inte riktigt att tänka på. Vi luktade nog inte riktigt hallon. Men vi hade våtservetter och kanske kunde värma lite vatten och tvätta sig lite grann. Men annars så får man ta det helt enkelt tills man kommer fram och duscha då. Och då är ju det väldigt härligt. Och vi tog oss fram varje dag, även om vissa dagar var det väldigt, väldigt lite vind. Så det var mycket att sitta och vänta på pulkan. Och våra kroppar var ju inte så vana vid att kajta så mycket i början. Så vi blev väldigt trötta i benen speciellt och knäna. Underlaget var väldigt hårt, så när man stod och skumpade efter kajten så tog knäna lite stryk. Och även handlederna var också lite ovana med att stå och styra den här kajten en hel dag. Så vi åt antiinflammatoriska för att inte ha för ont eller få någon ledinflammation. Men i slutet av turen så var ju vi starkare såklart. Då kunde vi kanske köra på i 2 timmar innan vi behövde stanna och skaka ut benen. Här har vi en liten film från tältet när vi plåstrar om oss. Stackars tår. Här har vi en stor tå med blåsa. En stor tå med blåsa. Och där har vi under det finns en nagel som är död. Det är lite förfrysningsskada. Det är en nylltå som inte är så bra. Stackars lilla Lilly. Den har gått och blivit blå. Men de ska bli lyxigt behandlade när vi kommer ner till civilisationen. Ska de få sig spa? Ja, lite pedikyr. Kanax bästa spa. Ja, herregud. Ja. Undrar om de har något spa? I Lullisar kanske? Där finns det säkert. Och här har vi en luftgård. Och så handleden och knä och höft och där. Det är lätt, vi biter upp. Vi är tuffa. Oj. Båda är tuffa. Det här är expedition. Ja, det är tufft. Då ska det vara så. Ja. Det skiter man av. Det får man. Ja. Vi tog oss ju ut och kajtade eller skidseglade varje dag som vi ville. Vi hade lagt in några vilodagar, men de dagar vi inte vilade så var vi ute och kajtade. Och det kunde ju vara lite blåsigt ibland, men vi tyckte ändå att vi ville ta oss ut och ta oss framåt. Lite envisa är vi nog sådär. Jag ska läsa ur min dagbok här för er, en lite sådär blåsig dag. Det var tisdagen den 13 maj. Oj, vilken vilda västern det var när vi skulle ge oss ut idag. Systrarna i blåsväder gav sig glada i hågen ut trots stormen.
De hade ju samlat krafter från gårdagens vilodag. Upp med minsta skidseglet. Upp med minsta segel, stormseglet. Tyvärr får jag upp det helt fel och seglet går i spinn. Drar iväg mig och pulkorna. Jag tappar skidorna och helt kontrollen. Den enda utväg som jag ser är att släppa seglet. Genom dimmiga glasögon får jag till slut tag på nödstroppen och seglet ger sig iväg. Katastrof! Stormseglet är förlorat. Men hjältinnan Jojo drar iväg efter seglet. Stormen gör att dimman ligger tät och vi tappar varandra ur sikte. Jag ligger kvar ett tag i vrakposition och känner efter i kroppen om något brutits under den vilda släpturen efter det vindhungriga seglet. Det känns okej. Jag kan röra alla ben och armar utan större problem. Plockar ihop mina saker, skidorna som tappats en efter en. Plötsligt griper skräcken tag om mitt hjärta. Var är Jojo? Och hur har det gått för henne i kappkörningen med seglet? Är hon skadad? Jag har ingen chans att se henne eller spåren i blåsten och dimman. Med darrande händer fipplar jag fumligt fram komradion ur jackfickan. Väntar otåligt på att den ska sättas igång. Sekunderna känns som timmar. Var är Jojo? Vi är rätt körda om vi kommer ifrån varandra här uppe på isen. Äntligen piper radion till och jag kollar att den är inställd på vår kanal. Jojo, är du där? Pressar jag fram. Jag är här. Gud, vilken lättnad. Jojo har mirakulöst fått tag på seglet utan några skador på varken sig själv eller utrustningen. Lättnaden är obeskrivlig. Jag skidar med vinden i ryggen och efter ett tag får jag syn på en blåröd figur som sitter på en massa tyg och en pulka någonstans längst ner. Det var en lite äventyrlig dag uppe på inlandsisen där. Mm. Jag ska berätta om en annan lite speciell dag, lite mer positiv dag kanske. Vi hade nu skidat i ganska många dagar och vant oss vid att det är, man ser ingenting på den här horisonten. Det är bara vitt och en vit horisont 360 grader. Men den här morgonen så ser vi att det är någonting. Det är små prickar i den färdriktning vi ska. Och när vi kommer närmare så ser vi att det är tält. Så vi blir väldigt spända på om det kan vara människor där. Så vi lägger ner kajten och går bort mot de här tälten. Och ut kommer det 7 stycken japaner. Och det var forskare som var där och skruvade i, borrade ner i isen för att ta med små prover hem till Japan. Och de var ju minst lika förvånade som oss att träffa människor där uppe. Ibland fick vi sitta och vänta på att vinden skulle ta sig. Det var lite vindstilla och då kunde man sitta och spela Yatzy eller hitta på lite sånger. Det visade sig att vi, de flesta sångerna vi kunde var ju snapsvisor då. Men då satt vi och men vi sjöng snapsvisor för varandra. Och ett problem vi hade under hela turen, det var våra pulkor. De gav oss lite huvudbry, för de började spricka redan i starten av turen. Och de här sprickorna blev större och större och så började de ta in snö. Så vi fick stanna och ta bort vår packning och ta bort snön och packa igen. Ja, vi försökte hitta olika lösningar för det där. Till exempel att försöka skära bort bitar som skar ner i snön eller att försöka sy ihop med ståltråd. Och, ja. Men de höll i vart fall hela vägen och vi tog inte med oss dem hem i alla fall. Ja, nu har vi ju varit uppe på isen ett tag och här är första gången vi börjar se berg i horisonten. Vi börjar närma oss nordvästra delen av Grönland där vi ska ner. Och det är väldigt, väldigt spännande. Det enda vi har sett för många, många dagar är ju vitt 360 grader runt omkring oss. Men nu börjar landskapet att ändra sig.
Det här är sista tältnatten uppe på inlandsisen och jag har lite fjärilar i magen för vi ska ju ner över en glaciär och det är ju lite av en av de största utmaningarna det här med att gå över glaciären på vägen upp och ner. Det kan ju finnas sprickor. Men vi tar oss neråt och det visar sig vara en jättefin väg ner. Totalt perfekt lutande väg ner, inga sprickor, strålande sol och klädesplagg efter klädesplagg åker av. Och vi är otroligt glada. Vi börjar höra. Ja, men kör. Ja! Så glada var vi när vi kom ner. Det var otrolig känsla att komma ner på backen igen, känna dofter igen och dricka vatten ur porlande bäckar, höra fågelsång, se fåglar. Ja, det var en häftig känsla. Men vi var inte helt framme än. Vi skulle ta oss 8 kilometer från att vi har kommit ner från isen så skulle vi ta oss ut till en fjord där vi skulle bli hämtade med hundspann. Och de här 8 kilometerna, det är ju då, det var det ingen snö på marken utan våren hade kommit långt så vi var ju tvungna att dra våra pulker på grus och sten och gräs och tovor. Och när vi startade så såg det ut så här. I värsta fall får vi korta ner den där filmen lite. Shitty bit, ja. De är lite pik. Ja. Inte så fort. Vi trodde vi skulle ta oss ut på en lång dag, men det här blev 2 väldigt relativt lätta dagar, måste jag säga. Lite pip. Väldigt mycket pip där. Men vi kom till slut fram till den här fjorden, McCormick Fjord, där vi nu var framme. Och vi ska börja sätta upp tältet och vänta tills hundspannen kommer. Och vi ska inte dra pulkan en meter till. Och vi är otroligt glada och nöjda med oss själva. Och i den här euforin så sätter vi på satellittelefonen, för vi vill ju berätta för dem där hemma. We did it! Sätter på den, den piper till, vi tar upp sms:et och där står det: på grund av öppet vatten så måste ni ta er 2 mil till. Ut till öppet vatten så att vi kan hämta er med båt istället. Ja, det var väl bara att bita ihop istället för att bryta ihop som det stod i tältet där. Ja, vi hade ju inte kollat upp det här med havsis, vad är det som gäller där, med salthalten, hur tjock bör isen vara när vi ska dra pulkarna över och sådär. I början såg det ju väldigt bra ut, då var det solid is, jättetjock. Men efter ett tag så såg det ut så där. Och den var inte riktigt lika tjock och det kurrade lite i magen när man gick över där. Men vi ville ju bli upphämtade, så vi såg det som vårt enda alternativ. Vi var tvungna att ta oss ut till öppet vatten. Och här har vi en liten film. Då står vi här alltså vid pickup, nya pickup stället. Det förra var ju en liten luring kan man säga. Surprise. Ja, det var glädje i 10 minuter sedan var det. Nej. Ni ska gå 2 mil till. Ja. Och nu har vi gjort det. Vi sa no problem. Inga problem. Vi gör det. Och nu har vi gjort det. Och nu väntar vi här. Klockan är 12:40. Och båten skulle vara här at noon. Så att...
Så att, tror du det kommer någon båt? Isflaken och väntar. Och vi har hoppat från isflak till isflak för att komma hit. Mm. Det är lite spännande. Men det är rikt fågelliv, så det är fint. Tänk om det inte kommer någon båt då? Nej, tänk. Då blir det tufft. Då får vi flyta här tills det här är smält. Och då... Då sitter vi i sjön, kan man säga. Isberg. Och is. Och vatten. Och karro. Och pulkor. Och pulkor. Och jojo. Och jojo. Som väntar. Ja. Vi får väl se om vi kommer till Kanak. Ja, det kom ingen båt. Istället så ser vi att det kommer två hundspann på land. Och vi tänker, det är ju inte några människor här uppe. Det måste ju vara ett missförstånd. Så vi ropar till de här hundspannen och de hör inte oss. De kör vidare och vi skriker allt högre och högre och blir mer desperata. Och till slut så stannar de. Tror de först att de ser två valrossar ute på isen. Men så ser de lite närmare och så ropar de att vi måste komma till land. Och vi skidar tillbaka och möter de här inuiterna som kommer med sina hämtar upp oss. Och vi är ju otroligt glada att nu är vi på trygga land och vi är på väg tillbaka till Kanak som är vårt mål. Och de här hundarna tar oss tillbaka i de här stora grönlandssläderna. Och ni undrar kanske varför vi inte blev upphämtade med båt som de sa. Och det hade blivit något missförstånd, för den här mannen som vi hade kontakt med i Kanak, han hade åkt på semester till Grönland eller till Köpenhamn och hade kontakt med sin fru som hade kontakt med de här inuiterna, och någonstans på det här ledet så hade det väl blivit fel helt enkelt. Men vi kom fram till Kanak och det var helt fantastiskt att komma till civilisationen. Det är ju kanske 500 personer som bor här, så det är en liten grönlandsk by som vi fick turen att vara i 4 dagar innan vi flög tillbaka till Sverige. Mm. Ja, så nu har vi på en liten dryg halvtimme här berättat om våra drömmar och kanske inspirerat er till att uppfylla era drömmar, oavsett det är Grönland eller något äventyr runt husknuten. Och lika osäkra som vi var innan vi gav oss iväg, lika lyckliga var vi när vi väl hade genomfört det. Och en sak är säker, om man inte ger sin dröm en chans, boka den där biljetten eller vad tusan det är, så kommer man inte uppfylla sina drömmar. Så ge era drömmar en chans också. Mm.